Det är tomten i Samari. Det är jultomten! Det är jultomten! Ja. Var är du någonstans? Oj, vad det snöar! Det snöar också alldeles otroligt! Jag tror nästan att det börjar på att bli snöstorm! Oh, det var ju snöstorm också! Det är snöstorm! Mary! Åh, vad stora paketet! Och kolla! Vad fin den är! Vad söt!